Dorothea Mill, vad kände du där bakom? Ja, hon fortsätter att göra allt rätt. Hon har inte satt en fot fel så här långt. Och, ja, hon bara gör det hon ska liksom på ett väldigt fint sätt helt enkelt. Ja, man hör ju den nerifrån Rey och han håller den väldigt, väldigt högt. Ja, hon har som sagt varit jättefin och väldigt trevlig häst på alla sätt och vis. Klok och förnuftig liksom. Så att, ja, det är spännande med. Ja, men verkligen. Stort grattis till dig. Tack, tack.